Tampa. 82 minuter tog det, sen skriver in avgörande 3-2 på Hovet. Avgjorde match 6. Match 7 väntar nu på bortais. Hur stöter du upp den här kvällen? Ja, otroligt svårt. Jag tror inte det finns riktigt bra ord att beskriva det här. Det är fantastiskt skönt att få avgöra och få vinna här och få fram match 7 uppe i Övik på söndag. Är det största ögonblicket i din karriär så här långt? Ja, så här långt skulle jag säga att det är det. Berätta om målet. Vad föranledde det? Det är Blomman som tar fram den, droppar bak till Rensfeldt som lägger upp den till Kalle. Så Blomman står framför mål med en moderback och det är det som skjuter och lyckas styr in. Så det var väldigt skönt. Känslan där när pucken gick in och Hovet exploderade? Nej, obeskrivet. Det är sånt rus som går hela kroppen, så det är fantastiskt. Matchen är stort och du ser det på de första 60 minuterna och sen förlängningen totalt sett. Jag tycker vi gör en bra första period. Går ner oss lite i andra perioden. Sen så tycker jag att det går lite upp och ner resten av matchen. Men jag tycker att vi är lite piggare och fräschare än vad de var den här matchen. Så att det är ju skönt. Om publiken i ryggen förstår att det är lättare att hitta lite energi. Ja, man får ju mycket extra energi till dem. Så att det är fantastiskt skönt. Nu har vi gått från 1-3 till 3-3 i finalserien som ska avgöras på söndag. Känslorna och tankarna inför avgörandet? Ja, jag ser fram emot den matchen. Det kommer bli en lång och tuff match, men jag tror att vi står som segrare. Linus, finalserien kvitterar efter 3-2 seger, förlängning hemma på Hovet. Hur skönt var det att se pucken gå in där i femte perioden? Otroligt. Få förunnat att få vara med om en sån grej och en sån här match. Galet. Men vi är inte klara. Och en match där vi kom tillbaka, kvitterade sent i 2-2, tog matchen i förlängning. Ett mål där av dig, berätta om det. Får en granat där och Brodda plockar ner den och sen går på attacken bara. Sen Ludde står perfekt framför målen och där är jag bra. Innan det var en timeout där vi fick chansen att snacka ihop oss lite. Vad sa vi till varandra där i båset? Nej, inte så mycket. Mer att liksom kanske vila skallarna i 30 sek. Andas ut lite och sen gasar vi bara. Och med 2-2 målet så förstår jag att det är skönt att gå in i förlängningen där. Liksom. Hur ser du på sättet vi tar oss an förlängningen och det som leder fram till målet? Jag tycker vi skapar mer målchanser än Modo gör. Vi har en i ribban, en i knoppen med målvakten och sen får vi ett klassiskt bra hockeymål. Det är skönt att Foppa får göra det också. Han har en bra dag fysiskt, men vi är inte klara än. Nej, för nu väntar ju en avgörande match, match 7 på söndag uppe i Örnsköldsvik. Tankar om det? Nej, vi har vunnit där uppe 2 gånger så att inga konstigheter, suger på den här karamellen ikväll och sen så börjar vi ladda batterier för söndag imorgon.